match. Jag bort Jasper Olofsson. Lägger för Sondell. Nils Lundqvist står på klubban i sig. Ge mig pucken då. Det gör de inte. Harjo, här är Lundqvist. Och då har Luleå 3-1. När Nils Lundqvist gör karriärens första SHL-mål. Efter 8 minuter och 16 sekunder av den tredje perioden. Hans andra mål i matchen och därmed...